Då är vi klara. Här åker vi. Och håll i hatten nu, gott folk, för det här kan bli väldigt mycket poäng med ett lag som har problem med defensiven och ett lag som är väldigt, väldigt offensiva. Men det är Fredriksson, Kaspersons, flashscreen. Här går han hela vägen. Backdoor och lurar Oleka. Men från Täby har varit en sväng i Norrköping också. Han som har bollen här dribblar på egen foten. Hamnar hos Fredriksson och så full fart åt andra hållet. Vad gör han? Han går hela vägen och lägger dit två nya poäng. Fredriksson har startat väldigt pickt. Han var hans 14:e poäng faktiskt. Och så blir Ludvig Johansson istället. Johansson, den andra, fastnar på screenen. Och då har vi en ny tre, Andreas Persson, som skjuter så bra idag. Det är kul att vi har valt honom. Så high-low-spel. Här har han bollen. Kommer flera spelare över. Bra bollrörelse från Djurgården. Nu får vi se om Gafor kan få in tre. Det får han, och Djurgården spelar avsevärt bättre offensivt i alla fall. Intensitet och fart på Djurgården. Wilson här mot Fredrik Andersson. Lyfter man in igen till Radulovic, och han gör bra, två poäng och dessutom från ett bonuskast. Ja, nu byter man i försvar. Det här är ju sorgligt dåligt försvar av Djurgården. Så där, ja, öppet skott. Bra bollar, sa Djurgården. Anzuluni sätter sin första trea. Och då tar Henrik. Försöker få i den där uppe på den offensiva sidan. Gör inte det. Istället vänder man bollen och hittar Davis. Storspelare som löper bra på djup. Slutsignalen går. Och vi konstaterar att Borås Basket fortsätter att vinna. Förlorar den första matchen mot Köping. Sen dess har man bara vunnit alltihopa. Och besegrar Djurgården med 108-80 i en imponerande offensiv insats. Där man inte på något sätt behövde förta sig. Vilket